nästa pris ska gå till bästa kostym. Någonting Christer lär ha behövt efter Guldbaggen förra året. Att förklä sig. För det gigget var fan knas. Det kan vi enas om. Här för att dela ut pris för bästa kostym har vi den förtjusande Susanne Ljung. Välkommen till Guldbaggegalan. Jag heter Susanne Ljung. Och ikväll har jag äran att presentera eller dela ut pris till en yrkesgrupp som kanske står skådespelarna allra närmast bokstavligen. Kostymdesigners. Dessa multisnillen som ser till att skådespelarna är rätt klädda för rollen inifrån och ut. Från kalsonger till kappor och skor som inte ska klämma. För om ni inte hör till rollen förstås. För kläderna ska också vara bekväma så att skådespelarna inte behöver tänka på dem när de jobbar. Och egentligen inte vi som publik heller. För kläderna ska bara vara där och inte få oss andra tittare att undra vad hela friden skådespelarna har på sig eller varför. En lyckad kostymdesign bidrar kort sagt till berättandet genom att de framstår som alldeles självklara i sammanhanget. Och det är en konst, en lite underskattad konst om ni frågar mig. Men nu ska några eller någon av dessa kostymdesigner belönas med en bagge av guld. Och de nominerade är vi! Sanna Nyström för Dogborn. Ja, precis. Kom in, kom in. Hon har bara suttit där sen gick då. Karen Fabricius Gram och Pierre Winnings för Hammarskjöld. Cheers, team. The best staff in the world. Ann-Louise Tornblad för Sockerexperimentet. Såg just den avliden i korridoren. Vet ni vad som har hänt? Ja, blodförgiftning. Guldbaggen för bästa kostymdesign går till Karen Fabricius Gram och Pierre Jennings.